Jag tyckte det märktes ganska fort att vi var lite passiva i starten och gav Örebro det där utrymmet som man absolut inte vill ge något lag. Men ändå en ganska förväntad matchbild. Jag förstår att Örebro skulle komma ut jättemycket energi. Det har varit lite skrivit under dagen här med spelare lite ut och Emil ut i truppen, men lite nya gubbar in och Ingo förlorar läge, så att de kom ut och verkligen ville köra och göra en, spela för sin heder inför sin publik och för sig själva, det förstod vi. Så det var en förväntad matchbild där vi inte riktigt kommer upp i den aggressivitet som vi behöver ha. Jag tycker sen att andra perioden är mycket, mycket bättre från våran sida. Där vi kör lite mer, sen finns säkert fler saker som spelar in till, men allt som allt så saknas det lite extra. Både närkampsspelet och avslutslägena. Och, så är det. Ny match på torsdag. Ja, det har varit en liten turbulent dag. Det går väl inte att neka till det. Därför så tycker jag, det sa jag till killarna direkt efter matchen, jag tycker ändå att vi visar ett bra fokus och vi orkar koncentrera oss och vi får precis den matchstarten som vi hade pratat om innan och som vi vill ha. Det vill vara mot alla lag, men vi får också utdelning då tidigt och får energi och tycker vi spelar ganska bra, trycker tillbaka Bofors och får även göra 2-0 då, och då tar de en timeout och sen känns det som att de försöker att ändra matchbilden lite grann här, för det blir ett gäng utvisningar här. Men där tycker jag ändå att vi klarar av det bra. Det blir mycket dubbelutvisningar, så att det löser vi på bra. Sen tycker jag att Bofors är lite bättre än oss i andra perioden, även om vi vinner den med 1-0. Där har de lite målchanser och får lite, ja, de trycker ner oss i några minuter där. Och då kliver Dahlberg fram och gör några bra räddningar, vilket du behöver i en sån här match, en målvakt som... Sen tredje perioden tycker jag vi är riktigt bra i faktiskt. Vi känns starka hela vägen och det känns på något sätt ändå som att det här skulle vi haft med oss från förra matchen också mot Bofors. Jag också tyckte vi var lite starkare ändå, men där fick vi inte med oss någonting. Så här är det, jag håller med Sam, det är en ny match. Vi ser framåt. Det var skönt att vinna.